Glimt Sport presenteras i samarbete med KMTI, maxat med energi. Råums Maskin, vi tar hand om era fastigheter. Elektra Lindblad, pumpar och elmotorer. Och Karlstad Racket Center, nu är utomhusbanorna öppna. Ja, då ska ni känna er hjärtligt välkomna till Glimt Sport, och idag finns vi på Löfbergs Arena och vi har fått en mycket intressant gäst här som vi ska prata med, Stefan Larsson, VD Färjestad BK. Välkommen. Tack för det. Tackar. Hur ser det ut i dagens läge här när det är vår och på vägen i sommar? Vad jobbar du med? Vad gör vi på dagarna? Ja. Jo, men nu har vi ju arenan lite grann i bakgrunden här och jag vet inte om det syns i bild, men det pågår ju en rätt omfattande verksamhet. Nu står arenan still så tillvida att det pågår ingen hockeyaktivitet, men nu bygger vi om, bygger nytt, bygger till för att ta emot våra besökare och våra spelare naturligtvis när det är dags igen här. Så det är en omställningstid för oss vad gäller arenadelen, det är en omställningstid för oss vad gäller laget som är i full gång med förberedelser, och sen har vi naturligtvis hela vår verksamhet i övrigt som rullar på oavsett det är hockeysäsong eller inte, så att det är en häxkittel av aktiviteter. Försvaga från början då, och det kommer ju två utav de största hockeyspelarna i Värmland genom tiderna, får jag säga. Jag hann ju inte med Nisse Nilsson, men vi förstår, det var min första idol. Hockeyn för dig då i början i Forshaga och så? Ja, men jag är ju uppväxt i Forshaga som sagt och har haft Ängevi som hemvist och försöker faktiskt några gånger om året att hinna med och se en hockeymatch i gamla hemtrakten också. Det är jättekul. Så jag har ju spelat hockey, jag brukar inte framhålla det som någon merit i mitt fall, men jag har ändå gjort det. En bra bit upp i tonåren där och haft en rolig relation till hockeyn. Både på och utanför isen under den tiden, men också efter naturligtvis. Sen så kom du ju från ishockeyn och sen vart det ju flygbranschen, men du kan väl berätta vägen där då, innan det blev flygbranschen? Ja, precis. Nej, men slutet med hockeyn, det blev en konsekvens som man var helt enkelt för dålig för att fortsätta med den på seniornivå. Eller inte tillräckligt intresserad, den där sakerna brukar hänga ihop naturligtvis. Flytt från Forshaga till Karlstad in i gymnasievärlden, skola, militärtjänstgöring, och sen den hamnar i det här, går och funderar på vad ska jag göra av livet. I mitt fall så gick jag runt i en frysbox, både billigt och bokstavligt talat. Jag jobbade på frysen på ICA Hakon ute på Våxnäs som det fanns då, och gick och funderade på vad ska det här bli. Så jag fortsatte att plugga lite grann, pluggade ekonomi, och i samband med det kom jag då i relation med flyget av ett studiebesök, så det berömda balanskalet där också. In i flygbranschen, och där blev jag kvar i 26 år. Och det har ju tagit dig runt lite grann i Europa och världen, och du har fått se andra kulturer och kanske annat sätt att konsumera idrott också? Ja, det är väl en god resa gjort det där, både i landet att få besöka olika städer, vara en del av olika kulturer även om vi håller oss kvar inom landets gränser. Men sen också då vidare ut i Europa, baserad i Belgien ett antal år med Västeuropa som ansvarsområde, därifrån över till Nordamerika. Där vi har ett helt annat förhållningssätt kanske till idrotten. Liten anekdot därifrån när det började med tryouts för att få med i fotbolls, alltså soccer, europeisk fotboll. Tryouts börjar 6:30 på morgonen och pågår fram till lunch. Du får tre försök på att klara testen, annars får du inte vara med. Det är ganska långt ifrån våran svenska modell av hur ungdomar ska vara med i idrotten. Så att jag har sett och känt på hur den där skillnaden kan vara. På gott och ont. Du har ju suttit på många av de här arenorna, antar jag. Du bodde väl i närheten av New York? Och ja, bodde i New York, så vi hade 20 minuter in till Penn Station och Madison Square Garden. Ja, och där är det ju en annan typ av konsumtion av ishockey. Ja, och MetLife Stadium hade vi precis runt hörnet, så att två amerikanska fotbollslag som har den som hemvist. Och det är klart att det är ett positivt minfält av möjligheter att se på toppidrott i väldigt många idrotter. Sen då, så hur har du följt Färjestad under den tiden? Klart du pratar ju med folk härifrån, det är ju Färjestad är det största som är runt här, så att på något vis har du fått reda på hur det har gått hela tiden. Jo, men jag har följt Färjestad, både att man har kunnat se det via den fantastiska mediebevakning som ändå finns idag, och så fort vi har varit hemma så har vi ju varit på en Färjestad-match i princip, och det är väl också så jag kom i kontakt med Färjestad och det här jobbet som jag sitter på idag. Påsketid 2014 när vi bestämde oss för i familjen att vi gör en blixtvisit hem och hälsar på släkt och vänner. Såg fjärde finalmatchen, när vi fick stryka fjärde nakna finalmatchen mot Skellefteå. Då ni egentligen Färjestad var
inte riktigt där den gången för att kunna vinna guldet. Nej, det var 4 raka matcher och sett så här i efterhand så kanske det var en fälla för organisationen Färjestad BK att man 2014 faktiskt kom till final. Det hade jag ju ingen aning om det jag satt på läktaren där och då. Men när man ser den där historien nu i det ljuset så konstaterar den att jag tror det lurade hela organisationen att tro att man var längre fram än man var. Jönssonleran var bakåt en tid och de andra spelarna var också på väg tyngre kanske att fasa ut. Ja, och så är det ju dels en generationsväxling på många sätt, men sen då ifrån ett guld 2011. Och så säger jag, men det man gör är ju inte på något sätt varit dåligt, men när man planerar ut den nivån samtidigt som alla andra gör så här, så är det klart att gapet för varje verksamhetsår som har gått sedan dess har gjort att, ja men nu är vi inte riktigt där, så var befinner vi oss? Ja, vi brukar säga att vi befinner oss här. Och då frågar sig ju vän av ordning, ja, vad är här då? Ja, här är någonstans runt topp 6. Och det är ju långt ifrån den vision vi har. Vår ambition som vi har slagit fast en gång för alla, det är att vi ska vara bäst i Sverige, ledande i Europa. Då är ju topp 6 ganska långt ifrån det målet. Även om det på inget sätt är dåligt, det vill jag också vara tydlig med att säga. Men det är klart att gapet dit vi vill vara är ändå ganska stort. Nu har vi stängt en del av det gapet och är på väg att göra, men det är ändå ett gap kvar. 2014 var det och ja. Kom frågan då här efter att du har varit hemma på besöket? Då, eller att, ja, och, ska jag säga, det går inte så enkelt här i världen att den bara får en fråga, utan då kommer vi i kontakt med att det pågick en process där Färjestad söker en ny vd. Så som vem som helst står in med en ansökan i den och sen en lång process när man sitter på andra sidan Atlanten för ansökan och intervjuer och i mitt fall via teknik och digitalt och i Skype-världen. Så det pågick ganska länge där. Jag tror, eller tror, jag vet ju att den rekryteringsgrupp som fanns där tänkte att vad ska vi ha en Larsson till som sitter på andra sidan Atlanten som vi egentligen aldrig har träffat. Så det är ju ingen automatik och enkel process det där heller. Men till syvende och sist och med lite vad ska jag säga, handpåläggning på den processen så är jag ändå här. Va? Ja, men kan inte det ha varit ganska bra? Du har ju inte alla de här kanske gamla polarna, utan du kommer in med ett rent papper, rent blad. Ja, men det är nog alltid nyttigt tror jag i en förändringsprocess i organisationer att man kan komma in, du har inte en bindning till saker och ting, du har inte historien med dig på gott och ont, men du har heller inte en massa låsningar i tankesätt och i relationer och allting, utan med ganska friska ögon kan gå in och se, men okej, okay, vad är det för steg vi behöver ta? Så det är nyttigt. Sen har det ju naturligtvis belastning av att du har inte historien. Den är alltid nyttig att ha med sig. Då får man kompensera det genom att ha ett intresse och ett engagemang naturligtvis och ta till sig de bitarna. Det är ju en nödvändighet. Annars kan det besluten ta sig väldigt konstiga konsekvenser naturligtvis. Mm. Sen var det ju naturligtvis ganska tufft när du fick titta över personalbilden, gamla trotjänare och allting. Hur tänkte du där? Nej, men det är klart att det är en tuff process att göra de här omställningarna i en organisation är alltid tufft. Och när du kommer in på ämnet att det påverkar människor, påverkar människors familjer och det påverkar så att säga vardagen hos de anställda vi har, så är det jättetufft. Och när det är människor som har varit länge i en organisation och har den historien och har betytt så mycket, så är det klart att det är ännu tuffare. Så det är på inget sätt en enkel resa, men det är ändå nyttigt att få göra den där turen, värderingen, gör en analys. För det är ju inte det att det är fel på någonting som någon har gjort eller på någon som någon är, utan det är ju bara en fråga om hur passar det in i den resa vi behöver göra framåt. Och det gör det ibland alldeles utmärkt och ibland gör det inte det, och då måste man också våga ta de besluten. Kommer in så är det ju många som har varit jättemånga år. Jag kan ju tänka mig själv, man kommer in på en arbetsplats att det var bättre förr eller så här har det gått länge och ruska om det lite grann då. Det var det du fick göra. Ja, men jag tror väldigt många också inser att världen är föränderlig och det är en resa som är på en utveckling. Det är det som jag säger, det är ju inget fel på det man har gjort. Det är ju bara det att omvärlden rör sig ju i ett tempo som gör att om vi står still och gör saker väldigt bra som vi har gjort historiskt, så är det några andra som gör det mycket, mycket bättre. Och vill vi vara med där, då måste du göra en linjär förflyttning som är åtminstone lika brant som omvärlden gör. Och i vårat fall, eftersom jag stuck ut åt hakan och sagt att vi vill vara bäst i Sverige, ledande i Europa, då måste ju vår utvecklingskurva vara något brantare än konkurrenterna. Alltså, annars följer vi bara utvecklingen, då leder vi den inte, och det är ju det vi vill. Och det är ju många saker i det här. Det är ju arenan, det är sporten, det är utanför sporten. Vilken ordning börjar du i? Eller är det lite, alla på en gång. Ja. Nej, men det är väl det som är utmaningen egentligen. Vi hade en sån diskussion om vi tar sporten idag.
fysupplägg, det mentala omhändertagandet, medicinska omhändertagandet, rekryteringen. Jag var i söndags, det är tisdag idag, söndags så var vi ute på det gym som vi har temporärt inrättat lite grann söderut om arenan här med testutrustning för att se kan vi förflytta och se hur vi mäter saker för att säkra oss om naturligtvis att vi tränar på rätt sätt med rätt belastning eller vilar vid rätt tillfällen. Hur tar vi det där till ett nytt steg? Och då är vi en väldigt nitty-gritty detaljdel. Och den typen av detaljering har vi ju vad gäller vår ekonomiavdelning, vad gäller vår business to business eller när vi pratar med vår ståplatspublik som är ett annat möte vi ska ha senare idag här. Hur hittar vi den här optimeringsnivån som en röd tråd genom hela verksamheten? Så att där får man ju se till att vi har goda, kloka medarbetare och ansvariga på varje del. Och det är ju lyckligtvis så att det har vi. Vi har väldigt bra folk runt om i organisationen som är proffs på sin tårtbit av organisationen. Och utan det så vet jag inte hur det skulle gå. Men det är, och det är ju det som är så jäkla kul. Mm. Att få umgås med de här tjejer och killarna som har den spetskompetensen i varje sånt här delmoment. Det är ju inte så många år sedan som man pratade om. Man pratade om hockey naturligtvis. Mm. Och om du nu är på vilken sport som helst. Mm. Men för några år sedan kom det in detta. Det pratades upplevelse, ja. Upplevelse. Det är ju inte så länge sedan. Nej. Den kom in i bilden. Och det är klart att vi har börjat mäta saker, för det är också någonting så att vi blir faktabaserade i det vi tycker och tror och som stöd för de beslut vi ska ta. Och det är ju, nu ska vi se, vi har 1500 personer som svarat på enkäter, webbaserade och på platsintervjuer här våra två senaste matcher. Och de vi har gått ut som har svarat i enkätmässigt, så av 1500 svar så är det 1058 stycken som har tagit sig tiden att ge extra eller fria kommentarer. Och det är ju ett otroligt engagemang. Och den genomgående röda tråden, även om underlaget fortsätter litet, är det ju upplevelsen, stämningen i arenan. Mm. Så varför går man på hockey? Ja, naturligtvis för att se på hockey. Men du går hit också för att träffa dina vänner, för att umgås, få en positiv upplevelse och få en live. För annars fanns inte det, och det inte upplevdes av de besökare vi har som en väldigt bra upplevelse och någonting du är villig att investera ett din tid i, för den kanske är det dyraste vi har idag, och två en del av dina pengar. Ja, då satt alla framför tv-apparaterna. Och så är det ju inte, glädjande nog. Och det är ungefär som jag brukar likna det vid en bilaffär. Om du driver en bilaffär när du slår upp portarna på en lördag morgon, då rusar ju inte alla kunder in och köper den billigaste bilen som finns i bilbutiken. Utan de sprider sig ganska bra utifrån vilket intresse man har, vilken plånbok man har, vad man styrs av. Och så är det ju här också. Så vi måste ha en arena som står för en mångfald av möjligheter, en mångfald av upplevelser. Och som kan prata till barnfamiljen, tyvärr som till kompisgänget, som till pensionärsparet eller vem det nu än månde vara. Så där måste vi liksom hela tiden se och ha en känsla för, och det är ju en kompetens i sig. Vad är det folk i olika grupper, målgrupper, åldrar, kön tilltalas av, vad vill man ha och hur ställer vi om våran upplevelsearena för att tilltala så många som möjligt? Mm. Det är ju kostnader, ni jagar ju naturligtvis intäkter i slutändan, men alltså det har ju varit en jättesatsning i arenan de senaste åren. Jag tänker på kuben inte minst, men i övrigt ni har fått fler utskänkningstillstånd eller ställen. Mm. Om jag står här nu och tittar ut här, det går ju att få sig en öl, en karv och en kaffe överallt i princip. Alltså, ja. Så har det inte sett ut förut. Nej, och det är nog en utveckling som bara är i sin linda, för det kan ju vi se. Vi har 8500 platser. Vi kanske har 5,5 på läktarna, men vi har inte en matplats kvar i arenan på en sån match, utan det verkar som att trenden är att när man går så vill man ha en bredare upplevelse, man vill addera värden till den. Och det finns också en betalningsvilja för det. Så ju mer av de här sakerna som vi adderar, ju mer folk verkar vi attrahera, så att säga, att komma och se på det vi gör. Så vi kommer att fortsätta investera här. Vi har investerat ganska hårt i det som du säger hittills. Mm. Vi kommer att investera i vår lunchrestaurang det här året. Vi kommer att bygga en ny studio lounge som är uppåt höger bakom, eller uppåt vänster bakom mig här, egentligen vår gamla studio.
som tidigare var ett helt hav av monitorer och teknik och utrustning som idag är nedkokat till en liten box på långsidan. I den teknikutveckling som ändå har skett, va, med frigör en massa yta. Flyttar ner tv-kamerorna i loge-nivå. Så när man ser på en hockeymatch på tv från Löfbergs Arena nästa säsong, så tror man kommer att uppleva att det går betydligt snabbare. Man får mer synintryck på spelare och man upplever det på ett helt annat sätt än vad en tv-sändning från Löfbergs Arena har sett ut fram till nu. Då det här ligger ni först med? Eller? Nej, vi anpassar oss egentligen till en kravställan som har funnits under ganska många år, men som vi av olika skäl inte har gjort och några klubbar heller inte har gjort. Och då kan ju vän av ordning fråga sig, ska ni skrämma bort publiken nu genom att göra tv-upplevelsen bättre? Och jag tror att det är precis tvärtom. Bättre upplevelse på tvn för den produkt vi presenterar skapar ett större intresse och kommer med säkerhet att locka fler till arenan för live-upplevelsen också. Sen så har det också förändrats lite grann, som jag tycker är lite synd kanske, som har varit med länge. Det finns inte, det ska inte vara hat, men en ogillar motståndare utav olika, och det har försvunnit lite grann ändå. Jag tänkte på en match där, hylla Håkan Loob här, wow, en av de största. Och det var på en lördag mot Karlskrona här. På torsdagen var det match mot Djurgården. Och Djurgården, det är det värsta som jag får stryket av, med tanke på historien och sådär. Men en måste följa med utvecklingen där. Ja, det är ju inte så mycket att välja på. Nej. Och den här härliga, så att säga, positiva rivaliteten som du pratar om, den finns ju mellan de klassiska lagarna. Sen har du ju, så att säga, nykomlingen eller rookiesen eller vad vi nu vill sätta för epitet på dem, som kanske spelar en fantastisk hockey, och där har ju ligan blivit betydligt jämnare än vad det kanske har varit historiskt. Men de här historiska banden, relationerna, rivaliteterna har inte hunnit gro. Och det är som du säger, Karlskrona, ja, men nu spelar Karlskrona någon säsong, nu är de inte med. Kommer Timrå tillbaka in, och då tar det en stund, och det finns det ju ändå en historia tradition. I hela. En tradition. Djurgården alltid spännande. Vi fick stryk mycket av Djurgården där 80-90-talet. Sånt sätter ju sina spår. Och vann också naturligtvis. Men, ja. Men det är lite grann som Linköpings vd Mäke sa på något möte. Kan ingen hata oss då, så vi får lite känslor i det hela? Va? Och hata på ett positivt sätt naturligtvis, och skapa den här rivaliteten. Så, nej, det blir lite med en del lag en liten axelryckning. Va? Vilket är lite synd, men har sin förklaring naturligtvis, att du har inte den där historien emot dem. Du har inte de där historiska fighterna och som har grott den där känslorna på ett bra sätt. Jag vet att du vill att ni ska vara med i Champions League också. Och, ja. Med Champions League så har det väl varit så lite grann när det drog igång där, att man fick ingen känsla för lagna man mötte, utan det var Färjestad, Djurgården och det här som var då. Men nu känns det ju som det tunnas ut lite. Ja. Vad säger du om Champions League hockey? Ja, Champions League har ju byggts under ett antal år, ifrån Nordic Trophy-formatet, European Trophy och nu Champions League. Och det har ju varit en resa i att sätta den produkten, om man kallar det produkten eller formatet, turneringen. Jag får inte säga produkter här, det är något som jag håller fortfarande på att lära mig. Men det får en tugga i sig i alla fall. Va? Nu är ju det framme vid att det är en ren sportslig kvalifikation. Det har ju till konsekvens att vi spelade inte Champions League i fjol, och vi är inte kvalificerade för att spela till den säsong som kommer. Och nu är det ju så att med den kvalifikation på sportsliga grunder, så är det de bästa lagarna i Europa som faktiskt tävlar. Det är ingen självklarhet längre att det är ett svenskt lag eller ett finskt lag som vinner det där, utan den här europeiska ligan håller på och lyfter. Turneringen lyfter, sändningstider blir betydligt bättre, det finns en stark plattform för 5 år till framåt. För det är ju bandat. Den diskussionen som har varit där har ju varit det att varför ska vi gå och titta på ett polsk lag eller vad det nu är, men ni är på väg att höja lägstanivån där på lagen då, så att definitivt. Intresse borde ju... Ja, och tittar du på Champions League-matcherna som har varit, så är det ju bra fighter, alltså det är bra kamper och det är bra hockey ute i Europa. Och kommer vi ner till Europa och gästar och spelar våra bortamatcher, så är det ju publikfester i många länder som är magiskt bra. Tittar du på finalspelet som var nu också, så är det ju fullsatta arenor. Så sakta men säkert så tar sig det här, och det kommer att bli både sportsligt, där vi redan är på en bra nivå prispengamässigt, så ligger det ju en jäkla intressant steg här framåt också. Så Champions League för att mäta oss på europeisk nivå, och till syvende och sist också med andra ligor, NHL och annat, så kommer det här att bli ett väldigt intressant turneringsformat framåt. Du har ju varit vd nära 4 år här. Vad säger du
den sportsliga Färjestads A-lag här i SHL. Ja. Det har ju ändå varit fyra kvartsfinalförluster. Det har varit fyra kvartsfinalförluster och det finns ju inget nedslag. Jag ska säga att det var en ganska lång resa hemifrån Skellefteå här i april när vi fick stryk i den där avgörande matchen. Men det är klart att vi är ju i den här förändringsprocessen som vi har sagt. Vi har gjort väldigt, väldigt mycket förändringar. Vi har satt ett nytt ledarskap i båset. Vi har, när Håkan Loob meddelade att han efter, jag tror det var 33 år, så att nu har jag fått nog. Och gjort det med den äran, så har vi fått in en ny sportchef i systemet. Jag har självsvådligt utan att vara sprungen och sporten satt mig på en GM-stol. Parallellt med vd-skapet. Och det är klart att det tillsammans med att vi försöker ändra spelet som vi har på isen, nytt ledarskap, nya spelare, ny sportchef, ny vd om man så vill. Det är klart att där är en jädrans förändringsprocess som är i verkan, så att vi tycker nog kanske att säsongen slutar fyra i serien. Det är ju över förväntan. Ja, åkte förvisso i kvarten, men från att vi hade inte riktigt förstått att det var kvartsfinaldags till att vi faktiskt tog den här stafettpinnen och utmanade Skellefteå och var jäkligt nära att för första gången i historien vände ett 0-3 underläge. Så när vi summerar det så säger vi att ja, givet där vi startade och givet den förändringsprocess vi är i, så är vi nog, det är fel att säga nöjda när vi inte är där vi ska, men vi är nog nöjda med utkomsten ur säsongen. Nu har vi ett ledargäng som vi tror otroligt mycket på. Vi har engagemang ifrån sportchefshåll. Peter gör ett fantastiskt jobb. Ett år gammal på den rollen. Penneborn har varit i organisationen ett år gammal på huvudtränarskapet. Gerion som assisterande där antar varit med lite längre. Masken får fotfäste där också med inte bara sina målvaktstränarkunskaper, för det är han fenomenal på. Men också med analysjobbet som man gör via Iceberg och annat. Vårt medical team tror jag är ligastatusmässigt på europeisk nivå bland de bästa vi kan ha. Fysträningen har en annan stöpning. Vi gör det på ett annat sätt med annat ledarskap där. Juniorsidan med Greger Artursson som har kommit in och tar ansvaret för den. Nya tränare i viss mån hela vägen ner i den sidan också. Så det görs väldigt gott omställningsarbete och det kommer in väldigt mycket goda krafter. Vad mycket hade du med det här att göra, att ni skulle försöka spela en mer positiv ishockey? Nu måste vi titta på hur ska vi kunna Få att spela en fartfylld och intensiv hockey. Det är ju en förändringsprocess som började inte inför den här säsongen. Det är ju en förändringsprocess som Leffe, Håkan initierade året innan och året dessförinnan också. Sen hänger ju den ihop med att du har en rekrytering av spelare, kompetenser som klarar av att göra det fullt ut. Så det är ju och det är ju det vi vill stå för, det är ju det vi vill göra. Men från att du säger det till att sakerna börjar på att jacka i. Du tränar på ett sätt, du har spelare som har kompetensen, du har ledarna som ser det spelsystemet som den vägen vi ska gå och som konsekvent skapar den förändringen. Ja, det är ju någonting vi har pratat om länge som nu börjar sätts i verket genom att de här olika tårtbitarna för förändringen faktiskt faller in. Va? Och den tråden fortsätter vi ju på nu. Så det är ju ingenting att nu var det av en ren händelse att vi spelar en annan fartfylld, men den ska också hanteras. Och nu har vi varit fartfyllda åt det hållet, men kanske lite väl öppna åt det hållet. Laget är ju lite framtungt där, men på samma gång så för publikens skull så är det ju bättre att det är framtungt då. Så är jag det. Jag suttit på presskonferenser där runt 2000-talet när det har varit 0-0 en match och alla nöjda. Det går ju inte idag. Det är väldigt svårt. Men till syvende och sist gäller det ju att vinna. Och det är ju ganska berikande när den kommer ifrån näringslivet som jag varit förut när man kommer hit. För näringslivet vet vi har en hel flora av mål och det har vi förvisso här också. Men till syvende och sist så är det bara ett mätetal som gäller och det är att vinna. Jag ska egentligen jämföra med våran gamla antagonist HV71 här som fyra raka kvartsfinaluttåg. Vinner guld. Ja. Sen åker ut i play-in. Mm. Så det här med att ta sig den vägen upp och sen dessutom hänga kvar på den. Det är oerhört komplext det här. Ja. Och klara det. Och det kräver ju att du har ordning och reda på var i de här processerna du är och att du har en resurssättning som över tid bär liksom frukt och att du vet var du är i det. Och det där är ju otroligt svårt. För det är ju att pika ett år,
det klarar nog många. Att pika och sen håller sig kvar på en bra nivå. Det får ju säga beröm till Växjö som också är årets SM-finalister och vinnare. De har gjort det bra. De har gjort en väldigt bra resa. Medan en del organisationer har åkt rakt genom hela systemet och inte ens spelar i högsta ligan längre. Och det är ganska stort gap däremellan. Och då kan ni ju, om inte annat för att vara utbildningssyfte, fundera lite grann på vad skiljer egentligen här. Sportsliga här, vi pratar om A-laget här och ni har just en tur nu så att ni har kvar Johan Ryn och Nygård till exempel som kommer att vara loket och första vagnen förmodligen till nästa år. Det här blir ju svårare för varje år och där försvinner spelare tidigare och tidigare och har den här jämnheten som vi pratar om här, det är ju det är svårt. Ja, det finns i alla fall inte jämnheten, hittar du inte i kontinuiteten. Nej. Vad gäller spelare, utan spelare 1, 2, 3 år har du tur, kanske något längre, men det är klart att den AB-karriären ser annorlunda ut idag än vad den gjorde historiskt. Men det gäller ju återigen att när du får in karaktärer så får du in karaktärer som är villiga att göra det jobbet, som är villiga att ta de där stegen och som för någonstans har vi ju sagt, och det kanske någon tycker är ett kontroversiellt mål i vår vision, vi ska fostra NHL-talang. Det var det sista målet som vi hade en lång diskussion om att slå fast, och då säger ju vän av ordning, ja men det kan ju inte vara ert huvudsyfte att fostra spelare som ändå ska härifrån. Ja men det kan det också vara, för det är en kvalitetscheck på. Måste finnas målet där. Ja, och när killarna drivs av att utveckla sig själva för att ta nästa karriärsteg, oavsett om det är att komma upp i hierarkin i vårt eget lag eller att kanske infria den här NHL-drömmen. Ja, men då har vi en verksamhet som står för en utveckling där vi lockar spelare att vara. Där vill man vara. Där får man sin utveckling. Där tar man sitt nästa karriärkliv. Och naturligtvis följer våra egna resultat med som en konsekvens av det. Så, och det är vi tillbaka till, att om du inte kan hitta kontinuiteten i att spela det här i väldigt lång period, så kan du hitta kontinuiteten i ledarsidan. Och du kan hitta kontinuiteten i organisationen däromkring. Och du kan hitta kontinuiteten i hur du rekryterar kompetens som faktiskt vill ta de där stegen och är villig att göra det jobbet. Hur nära du och Jakobsson, det är så här när det börjar att hända lite. Jag kommer ihåg förr i tiden när det var Håkan Loos som var sportchef och Lars Glennert, då var det ungefär som plånboken var med. Du får förslag på spelare och ni pratade och så tar du beslutet på vad får han kosta? Alltså det är rätt många dagar i veckan och på året när jag pratar senare på dagen med Jakobsson än med hustrun, när jag pratar med Jakobsson innan hon vaknar på morgonen. Okay. Man säger så. Jag tror vi hade en pratfri dag under förra året och det var juldagen tror jag. Det är alltid från stort till litet. Och det är kul, jag tror. Det får han svara på också, men vi tycker det är roligt. Om vi framtiden här då, vad tänker du närmast här? Nu tänker jag ju, ni har ju damlag och ett ungdomslag också. Det är ju en stor förening. Absolut. Hur ser du på damlag och ungdomslag? Ja, damlaget är ju en glädjande utveckling vi har haft. Det är ju, om vi går och tittar på en damlagsmatch i år. Jag vet inte om ni såg lite grann av slutspelet här. Nu drog de ju korta stråt och fick stryk i två raka matcher där av göteborgarna. Men de har ju varit i två år i rad och nosat på att faktiskt kvalificera sig för SDHL, som vi har sagt är vårat mål. Och tittar man på en match nu som tjejerna gör från två år tillbaka till där de är idag, så är det ju en helt annan kompetens. Och det har skett väldigt, väldigt mycket. Och vi har ju sagt visionsmässigt att vi vill etablera oss i SDHL. Till det hänger att vi måste få till en bredd i Värmland på flicksidan. Det finns flickhockey runt om i systemet. Det görs väldigt mycket saker. Vi försöker hjälpa till genom Färjestad BK Hockeyalliansen på bästa sätt där. Men centralt för oss vad gäller att utveckla flick- och damverksamheten, det är ju att vi får tillgång till fler isytor. Jag tänkte komma in på det, för det är samma med ungdomssidan här. Det är samma med för ju mer som börjar spela hockey, de blir ju morgondagens konsumenter av ishockey många gånger. Ja. Och där är ju viktigt. Det är otroligt viktigt. Jag har en gammal slide som jag hittade, en gammal artikel. 1967 är den artikeln ifrån. Då fanns det i Karlstad kommun. Artikeln handlar om att då fick Karlstad sin 68:e kommunalt spolade isyta. Jag vet inte hur många vi har idag, men om vi utgår från att vi äger och driver de två vi har, så har du en på Tingvalla utan tak. Och du har en i Norvalla. Sen kanske det finns på någon skolbakgård någonstans. Men säg att vi har tappat åtminstone 60 av de 68.
Och det är klart att för spontanidrottandet på is överhuvudtaget, för intresset för vinter och idrotter och för hockey och bandy överhuvudtaget, så att avsaknaden av de här faciliteterna är naturligtvis väldigt central, och i förlängningen som du säger för intresset att som publik gå och se på den här typen av idrott. Jag menar, när jag växte upp, det fanns det på Marbergs IP rink, det fanns det på Kroppskär, det fanns det på Råtorp, fanns det på Färjestad. Ja. Om det inte var hockeybockey och så där, så var det ju sådana som spelade ishockey och Så det är klart att jag tror kanske inte vi kommer tillbaka dit, och vi har klimatguden emot oss på det sättet också till viss del. Även om vi har haft en bättre vinter för det i år. Va? Så är det klart att vi har engagerat oss mycket och hoppas och tror att vi kan bygga ett tak över Tingvalla IP. Vad långt fram kan det här ligga då? Jag hoppas att det är nu börjar det ju bli... Ja, om vi tittar på era konkurrenter. Ja, tar vi Skellefteå som exempel, så har Skellefteå, jag tror det är 7 isytor inomhus, inom en 2-milsradie. Mm. Och vi har 2, vi äger och driver dem själva. De har dem till livs ifrån det kommunala egentligen. Och där har de klimat, så de kanske kan... Och det kan de ju spela på sig. Lite oftare också. Ja, såklart. Va? Och så här ser det ut. Vi har ju gjort den benchmarken, så att vi behöver växa hockeyn i Värmland totalt sett. Mm. Intressemässigt, utövandemässigt, rekryteringsmässigt försöker vi det via Hockeyalliansen, som har en väldigt bra grogrund. Och bara hoppas att den fortsätter utvecklas på det positiva sättet. Tak över Tingvalla skulle innebära för oss att vi får 2 stycken fullstora hockeyrinkar och en fullstor bandyyta, och naturligtvis en förfärlig massa samutnyttjanden överhuvudtaget med andra typer av idrotter också. Mm. Vad tänker du nu inför nästa säsong här då, 18-19? Vad är det för något större penseldrag du drar inför den? Nej, jag tänker att vi har ett beslut så att vi vet vad vi ska ha vad gäller isytor. Det ger oss möjligheten att titta på hur ställer vi om vårt eget arenaområde. Ska vi spränga ner en isyta till runt oss, omkring oss där vi sitter? Tar du ett helikopterperspektiv så är det väldigt utmanande. Men vi skulle kunna ställa om Kobs arena för att vara något mer än en träningsfacilitet. Bygga till så att vi får omklädningsytor till den, som vi ju saknar här. Se till att vi får en läktare, en annan taklösning, en annan arenalok. Där kan vi se till, som vi har sagt också, till övriga idrotter. Vi kan få en multifunktionsarena, så man i både den vi har bakom oss och där inne kan med en omställningsbarhet spela en handbollsmatch eller en innebandymatch eller en basketmatch eller vad det än kan vara. Så att vi får, för idag så använder vi ju Löfbergs arena till träningsverksamhet i över 90%. Och vi spelar tävlingsverksamhet där till 10%. Det är ju en rätt dyr facilitet att träna i, kan ju vi tycka. Då kan vi ställa den till buds för andra idrotter där Karlstad och Värmland förhoppningsvis kan ta position i fler idrotter som ledande. Jag brukar göra den jämförelsen. När jag flyttade härifrån för 10 år sedan, då sa vi att vi var ungefär på par med Örebro befolkningsmässigt. Idag håller vi på att säga att vi ska bli 100 000, men vi har precis passerat 90. Och Örebro är någonstans på 140-150. Mm. Och det är klart, då kan ni ju fundera sig, vän av ordning, vad hände här? Det fyller 5 000, det är 5 och 5 tar de, och har ganska mycket. Ja. Vi skulle vara missnöjda här, 5 och 5, det är du inte nöjd med här. Nej, och det är klart att så har vi 5 och 5 här, då står det i tidningen att det är en katastrof. I Örebro står det att titta vilken succé, det är fullt på läktarna. Va? Och det är klart att nu är det första året på ganska länge där vi börjar fundera på, har vi tillräckligt med platser, och det är ju rätt glädjande. Va? Men det som också är lärdomen, tycker jag, från Örebro, det är att man har representation i högsta idrotten i väldigt många grenar. Allt ifrån motorsport till hockey, till fotbollen, innebandy, man har väldigt bredd på sin idrottsverksamhet. Samma liknelse kan ni egentligen göra nere i Småland i Växjö, som också har representation i väldigt många idrotter på högsta elitnivå. Och då får man ju ändå dra slutsatsen att det finns en koppling mellan hur samhället mår, hur vi utvecklas, upplevelseindustrin, sporten, besöksnäringen, som är väldigt, väldigt positiv. Och jag tror och hoppas, och det har man ju också från politiken sett gett uttryck för, att ja, det där ser man, man förstår det, och man har ju också sagt att man är villig och ska satsa. Det ligger ju en 5-ish olika faciliteter i framtidskorten, så får vi väl se när de kommer till verklighet. Men det finns ju en positiv inriktning. Om vi tittar på de andra städerna här som liknande städer, så där är det ju idrottsområden där man kanske både har en hall för innebandy, en fotbollsarena, en hockey och...
där är ju inte vi riktigt, utan här ser det lite annorlunda ut då. Ja, det ser lite annorlunda ut. Det har ju en historia naturligtvis, men vi har ju all världens möjligheter att resurssätta oss framåt på ett bra sätt. För att idrottsstaden, besöksstaden, eventstaden hänger ju väldigt, väldigt intimt ihop. Och ska vi få till en tillväxt till nytta gång för alltihopa, så är ju det här generatorer som vi kan dra nytta av. Så då måste vi också liksom våga investera. Och vi försöker ju, från att vara en ideell idrottsklubb i grund och botten, att dra vårat strå till den stacken naturligtvis genom att ganska tungt investera i den verksamhet vi har, både sportsligt och arenamässigt. Mm. Och sen här då, visionen 2020 här då, och guldet. Jag vet, ja, du bodde inte här 2011, men det är den där sista riktigt sköna känslan som jag har haft när det vinner. Det ruskar om stan lite grann, det händer lite grann, det, restauranger, alla, det blir ett annat. Vi väntar ju på att det ska... Vi vill vara med på de sista matcherna, för att det är ganska tråkigt när det tar slut så tidigt. Ja. Och så rullar det andra serier där. Vad det... Så är det, och frågar vi besöksnäringskasta som du säger, krogarna, restaurangerna, busstrafiken, taxitrafiken, vad heter det, handeln. Ja. När vi spelar match så är det slutspelsmatch och grundserie. Ja, du vet, och vi mår bättre, vi gör saker att prata om och det kommer hit besökande. Och en match hos oss, det är ungefär 2 miljoner kronor i skatteintäkter för besöksnäringen. Och mer därtill om det är slutspelshockey. Så att det är stora pengar för stan. Så mungiperna på våra samarbetspartners när vi blir utslagna och inte får vara med och spela hockey i maj. Det är mycket pengar. Ja, för vanligt folk också som vill följa detta. Som vill följa detta, va? Jo, men vi vill ju ha det här. Mm. Vårt tecknet att det är final i stan. Ja. Och vi vill stå på det där fantastiska torget och ta emot den där pokalen. 2020, men du lovar min semifinal då nästa år. Nu var det kvart, då var det minst semi. Minst semi. Jag sa någonting helt annat nere på sporten förut. Jag behöver inte vänta till 2020 heller. Underbart. Stefan Larsson, VD Färjestad BK. Tack för att du tog dig tid. Tack själv. Tack. Glimt Sport presenteras i samarbete med KMTI, maxat med energi. Råums maskin, vi tar hand om era fastigheter. Elektra Lindblad, pumpar och elmotorer. Och Karlstad Racket Center, nu är utomhusbanorna öppna.